Jag tänker att vi ska gå vidare här till nästa punkt, och det är då Jonas Gardell, den här hett omdebatterade könslagen som statsminister Ulf Kristersson verkligen vill trycka igenom. Man kan ju säga att han har ju hällt fullt med bensin på sitt parti just nu och tänt eld på det, så att folk är ju rasande i Moderaterna, men det ser ju ut som att de ändå ska kröka nacken och följa partipiskan och trycka igenom den här lagen där man bland annat vill göra det mycket enklare för 16-åringar att byta juridiskt kön. Och det här har ju blivit en ganska spännande grej, att många feministiska debattörer har ju gått ut och kritiserat det här stenhårt, väldigt många vänsterdebattörer. Men nu är ju då Jonas Gardell här i Expressen och jag säger att det finns inget skäl till oro. Elias, du har ju läst det här med stor behållning. Jag såg att Jonas Gardell gjorde någon parallell till att man i princip är Viktor Orbán eller Vladimir Putin om man blir orolig över det här och är kritisk mot det här, avslutar han sitt alster med. Men vad försöker Gardell komma fram till? Jag menar ju att det är överspelad oro över de här sakerna. Alltså att det sker inte så stor förändring i samhället i allmänhet när man inför sådana här lagar. Det blir inte fler transsexuella barn eller vad det kan vara för någonting. Det blev inte fler homosexuella äktenskap, bara för att man, eller det blev inte fler homosexuella personer snarare, ska man säga. Bara för att man dekriminaliserade eller? Eller man gjorde homosexuella äktenskap lagliga exempelvis och sånt. Så han spelar ju på det här att låt folk ha sin frihet bara. Samhället går, världen går inte under för det och så vidare. Han spelar ner det helt enkelt. Ja, men verkligen. Men det är ju rätt intressant. Han är ju kompis med Ulf Kristersson. De har ju lagat mat ihop. Det var ju så gulligt där. Ja, Ulf fick ju åka ut där på någon form av gott... Han krishanterade ju där. Det var ju där tid. Då bjöd han ju in Jonas Gardell till Sagerska palatset. Just det, och... så Jonas Gardell krishanterar åt Ulf Kristersson just nu. Det är jag helt övertygad om. Så att de byter tjänster här. Men jag tycker lite konstigt, jag är inte så förvånad, Jonas Gardell tycker ju alltid tvärtom vad jag tycker, men han gör, kanske ett sundhetstecken, jag vet inte. Jag tycker tvärtom än vad han tycker, men för han bryr sig inte om vad jag tycker. Och jag bryr mig inte om vad han tycker heller, men vad jag skulle komma till var att jag är ändå lite förvånad som Jonas Gardell, som han är homosexuell och har levt i hela sitt vuxna liv, vad jag förstår, och har varit gift och haft ett väldigt sympatiskt liv ihop med Mark Levengood, vad jag förstår. Och de som happy couple, absolut, tidigare, de har skilt sig nu, men och det har inte varit något fel med det. Det har funkat jättebra. En tanke som har slagit mig är att om det här nu ska bli så himla mycket enklare att byta juridiskt kön som man ska få göra redan när man är 16 år. Vad händer? Blir det en påtryckning då från de här ungdomarna som lever i 16 år? De har oftast väldigt mycket hormoner i den åldern och mycket som händer i huvudet, i kroppen och allting. Kan det till och med att göra det enklare för dem som kanske blir ifrågasätter sin sexualitet, kanske blir oroliga eller tänker så här, är jag homosexuell eller något? Kan det då bli ytterligare en påtryckning, men då är det bättre att byta kön, jag vill inte vara homosexuell. Kan det slå över åt det hållet? Det är ju en kritik som homosexuella grupper i USA har lyft fram. Och det vet jag att, om jag minns rätt, Richard Sörman gjorde en intervju för kanske ett år sedan med en företrädare för en av de här grupperna som sa det just, att det här är ju en attack mot homosexuella. Ja. Att man, för många av de här ungdomarna som har det här har ju oftast andra psykiska problem, just de här transungdomarna eller vad man ska kalla det för. Men där menar de ju på att det var en attack mot den homosexuella gruppen, att man sa att nej, men nu ska vi göra dig normal istället för att du kanske ska leva som homosexuell då, om det är så de är istället. Och det var därför jag är lite förvånad över Jonas Gardells, att han tar den här ståndpunkten så kategoriskt. Att han inte har en liten nyans så här, det är lite förvånande, för han är ju inte dum, Jonas Gardell, kan man inte påstå. Men han krishanterar åt Ulf Kristersson, det är helt övertygad om. Man tycker att det är en konservativ ståndpunkt som man har, en konservativ homosexuell ungefär. Att man säger att om vi tillåter trans, att människor kan bli trans, då kommer vi få undergräver de homosexuellas kampen och sånt där. Så han säger det, han är ju mer bara vänster totalt, att man ska... Normlöshet. Ja, men total normlöshet verkligen. På ett sätt som, alltså, till exempel de här radikala feministerna, man ska kalla dem, från Socialdemokraterna. Tänk Margot Wallström, Annika Strandhäll och så vidare. De är ju inte normlösa på det sättet, utan de har ju en förankrad, alltså, bild av de två könen. Det har ju traditionella, eller man ska säga, att konservativa homosexuella människor också. Och Ulf Kristersson och sin sida, han är ju totalt ultraliberal, tror jag. Så jag tycker att han, ja, men låt alla göra vad de vill, det är så fint och ja, det går så bra.
Det kommer ordna sig. Blir det någon bekymmer så tar vi hand om det efteråt. Det är så han resonerar. Jag såg den tidigare socialdemokratiska debattören Anna Ardin. Hon är ju känd från bland annat Assange-affären och diverse galningar från Equemia-kyrkan, eller vad heter de? Eller hon är präst i nu. Hon pratar ju om att det här går inte tillräckligt långt. Vi måste ju sätta in hormonbehandling, pubertetsblockerare och liknande. Och det är ju det som är min stora oro med att man gör det här. Att det är ju det här slippery slope. Att man börjar ju nu möjliga, nej men det är ju bara att du ska kunna ändra ditt juridiska kön. Men sen är vi ju där i den amerikanska världen att man börjar stympa små barn. Och börjar genomsätta de här Dr. Mengele-behandlingarna, vilket det faktiskt är på ungdomar eller ungdomar som och barn. Sen ångrar sig. Och sen talar ut i SVT om att de har ångrat sig. Ja. Jag har en jättestor dokumentär, Transkrigen, som de kallar det, som SVT producerade. Och den mötte ju också väldigt mycket uppror. Jag vet inte om Jonas Gardell uttalade sig om den, men alltså, många människor... Ja, RFSU om där var ju väldigt kränkt över den. Precis. Och tyckte det var fruktansvärt. De vill ju inte att man ska belysa att det finns ju väldigt allvarliga problem med att man låter det ta, hur många steg man nu ska låta, hur många steg man nu tar. Alltså juridisk kön är ju bara ett steg på vägen mot sådana här totala, alltså man förstör barns könsorgan. Och det jag tycker är fascinerande är att vi har ju svart på vitt nu hur långt galenskapen kan sträcka sig. Inte minst i Amerika då, så märker vi av att män är ju inne i omklädningsrummen bland kvinnor. De forceras in på badrum och toaletter där unga flickor befinner sig. Det finns ju de här riktigt märkliga fallen när våldtäktsmän säger, nej men förresten, jag identifierar mig som kvinna. Så sätts de på en kvinnoanstalt. Och så gör de andra interna gravida då helt enkelt. De våldför sig på dem. Att den där galenskapen, att Ulf Kristersson känner att men det här vill jag öppna upp för i Sverige. Precis. För det här liberalkonservativa partiet eller vad de kallar sig för nu för tiden. Jag får bara knyta om till det du sa om att ångra sig. Alltså, det är så sorgligt när de som ångrar sig, för det är tydligen väldigt många. Det finns väldigt många. Väldigt många som ångrar sig. Det finns ju en person som i Sverige tror jag är, som har gjort könsbyte eller opererat sig 20 gånger för att få liksom, fysisk ordning på sig själv. Och förstår vilken plågsamhet det måste ha varit. Men det här med ångra sig, det är ingen som vill veta av det, för de som är i trans... rörelsen, de vill inte höra talas om någon som ångrar sig. Och läkarna, de vill inte heller höra talas om någon som ångrar sig. För de tar ju på sig en skuld här såklart. Så det här är ju väldigt komplext alltihopa. Och går man in på 1177 som är en sån här sjukvårdsupplysning och tittar på vad krävs det för att göra ett könsbyte. Det första som krävs är att du har bytt juridiskt kön. Det är det första kriteriet. Så det här att bara säga... Det är bara att byta juristkön. Det betyder ingenting. Jo, det betyder massor. Det öppnar upp dörrarna för det här fysiska könsbytet. Och det, här. Det är inga lätta saker. Plus, nu blir jag lite upprörd här. Plus att det kostar väldigt mycket pengar för staten. Vårdkrisen spelar ingen roll längre. Nej, varje sån här operation, som den här personen som jag berättade om som hade gjort 20 gånger. De säger att det är minimikostnad på en sån operation är 1 miljon kronor. De kan betala det själva. Det får de inte, utan men det skulle också i den bästa världen skulle de få betala det själv. Det hade varit bättre, för då är de oftast lite äldre och de har liksom, om de har pengar då, eller hur, de tar en stund och får pengar. Annars skulle det säkert finnas någon jävla vänsterfond som bara liksom betalar de här åt dem. ETCs könsbytesfond kanske kommer. Ja. Köp aktier i ETC och hjälp folk att könsbyta. Nej, det här kan få förödande konsekvenser. Jag är rädd för att... Eller jag tror att det här kommer bli plastpåseskatten för Ulf Kristerssons del. Och vad jag menar med det är att plastpåseskatten, där vi alla när vi gick till affären skulle handla mat, så blir man påminn om den där förbannade skatten. Vi blir fortfarande, nu är vi lite lugnare för vi vet att det snart försvinner. Men, och det här kommer hända med Ulf Kristersson också. Så fort det händer någonting, man skriver in som kvinna i ett omklädningsrum och står en naken kar där, så kommer man tänka på Ulf Kristersson. Det kommer kopplas till honom direkt. Och det är inte Ulf Kristersson som står där i alla fall, hoppas jag. Det tror jag ganska oförallt i och för sig. Men barn får väl följa med in på omklädningsrum av det motsatta könet ändå, så Ulf klarar sig väl. Det var ett längd. Ja, det var ett skämt. Det är inte snällt. Nu tar vi tillbaka. Nu får jag vara snäll här, Elias. Eller alla sådana som kommer läsa i tidningen om sådana problem, ungdomar som har ångrat sig och så kommer ju tänka på Ulf Kristersson. Absolut. Vi kommer inte tänka på Jonas Gardell, för han säger ju så mycket hela tiden. Vi hinner inte komma ihåg vad han säger. Men hur allvarligt är det här då för Moderaterna? För att de har ju haft en rad olika krismöten om det här nu.
Att de har en kommunalrådsgrupp, det kunde vi läsa om igår, att de försökte lugna ner stämningen där. Och folk var ju vansinniga. Moderatkällor jag har pratat med ju också så här, vad håller partiet på med? Och det här är ju som sagt ett förslag som egentligen ingen i den moderata riksdagsgruppen vill ha. Jag var på ett seminarium förra veckan med den konservativa tankesmedjan Oikos, då lyftes det att det var tre moderata riksdagsledamöter som öppet sa att men vi stödjer det här. Resten av deras grupp säger nej, vi vill inte ha det här förslaget. Vilka var de tre ledamöterna? Jag kommer inte ihåg namnet. Men nu vill de alla det, för nu har ju ja, partipiskan viner ju nu här. Att nu är det ju fina uppdrag och pengar och sånt där härligt och trevliga tjänsteresor som är hotade om man avviker från partipiskan. Så att många av de här som har ett högt tonläge, att de står upp för någonting, ja, de bryter ju ihop sekunden partipiskan viner. Så att det är ju det här, man ska ju komma ihåg det att migrationspolitiken och där, det behövs ju bara att det är en partiledning som ändrar åsikt där, så kommer de ju köra att mitt Europa bygger inga murar, alla får komma hit. Så det är ju det som är ganska skrämmande med den svenska partikulturen, kan man ju säga. Men fortfarande att det är ju lite uppror i partiet, och några har ju sagt att det här försvagar ju hans ställning något enormt, och Ulf Kristerssons egna väljare vill ju inte ha det här. Ändå går man vidare på det. Vad är förklaringen? Alltså, liberaler i allmänhet, oavsett om de kallar sig liberalkonservativa eller inte, de har ju alltid haft en dålig gardering mot de här värderingsfrågorna som inte diskuteras ofta i Sverige. Alltså, det är inte fint att vara liksom anti-HBTQ och så vidare. Alltså, i Socialdemokraterna till exempel, där också finns röster mot det här, där man är ju rädd att komma ut, därför att då stämplas man som HBTQ-fientlig. Så det är den här värderingsstriden som Moderaterna ständigt har skjutit upp hela tiden. Alltså, många människor som skulle klassa sig som, alltså, kalla sig konservativa i någon mening i Moderaterna, de har ju behållit tyst om de här sakerna hur länge som helst. De har inte vågat ha debatten, och nu når det ju kulmen någonstans ändå. Jag tror det finns många frågar sig varför, och jag tror att antingen så är det personligt skäl, och det kan man ju aldrig få reda på. Jag tycker det är dåligt av honom, för det första vill jag säga, dåligt av honom att inte gå ut och säga varför i svagt. Eller så är det att han är ultraliberal, som du säger. Eller så är det att han vill testa den här idén eller det här sättet att köra förbi Tidöavtalet. Han vill testa det i en fråga som han anser är obetydlig. Och det tycker jag Sverigedemokraterna ska... Frågan är om han anser att det här är en obetydlig fråga. Nej, men får jag bara slutföra det här. Jag tycker Sverigedemokraterna ska sätta ner foten lite här, för det här är inte bra. Alltså, får han igenom det här, det kommer han ju få. Vad händer med nästa fråga då? Ska han köra det här flera gånger? Mm. Jag ogillar starkt, jag tycker Sverigedemokraterna bör sätta ner foten och säga nu har vi ett tidavtal, punkt slut, nu kör vi det här. Problemet är att det ingår inte i tidavtalet. Jag vet, men det var ju inte andemeningen med tidavtalet. Nej, absolut. Det var inte andemeningen att göra det på det här sättet. Nej. Jag tycker det är fult. Ja, nej, men vi lär ju, det är ju omröstning om det här nästa vecka, så vi lär ju kunna följa upp på det då. Vi får ju se om många av de moderata riksdagsledamöter som har haft höga tongångar om värderingsfrågor och det, om de är tysta som möss här. Annika Strandhäll skulle ju inte dyka upp på omröstningen nu. Även fast det är närvaroplikt så kommer hon inte dyka upp. Hon var upptagen, hon ska väl mata katten eller något sånt där. Hon skulle vara i Strasbourg. I Strasbourg, jaha. Ja, ja, synd. Ja, då, det är sånt som händer. Så synd, hon missade det. Men hon kan fortfarande vara kritisk till det där. Hon har ju dock inte sagt hur hon skulle rösta exakt. Så hon kanske också viker sig för partipiskan eventuellt. Ja, nu, det här är ju så här klassiska i partier att är hon inte på plats? Nej, hon har en viktig resa nu. Aj. Så hon får vara i Frankrike i en och en halv dag där, så det blir trevligt så. Men, så kan man också lösa problem. Så vi får ju se de här som har haft höga tongångar nu, om de kommer bryta ihop inför partipiskan eller om de kommer visa lite ryggrad. Skriv gärna i chatten själva, kära tittare, vad ni tror, om vi kommer se plötsligt ryggrad bland riksdagspolitikerna eller inte. Jag är väl försiktigt negativ till att det nog kommer vara att man följer partipiskan.